I den här uppgiften så ska jag bestämma prim 4 med central differenskvot och H är 0,001 och jag ska tolka svaret. Så jag får då att prim 4 är ungefär detsamma som och så sen så skriver jag det här då F och så sen 4 plus H minus F4 minus H delat med två stycken H här. Där H är lika med 0,001. Så det här då, det är detsamma som F för 4 plus 0,001. Det blir då 4,001. Minus f för 3,999 delat med två gånger det här. Det blir 0,002. Så då tar vi och sätter in istället för x. Så sätter jag in det här 4,001. Och titta vad det blir. Jag skriver lika med på raden under här. Så får jag 200. Jag skriver det här uppe: 200 multiplicerat med 4,001 delat med 4,001 upphöjt till 2 plus 1 sedan då minus och sen likadan kvot men då sätter jag in 3,999 så får jag 200 multiplicerat med 3,999 Delat med 3,999 i kvadrat plus 1. Delat med 0,002. Och Nu gäller det att andas ordentligt för nu ska vi ta och slå allt det här på minräknaren. Och Jag tänkte försöka slå det här i ett enda steg. Så jag gör parentes här. 200 gånger 4,001. Slut parentes. Då har jag den här då. Och så sen ska jag dela med det här. Så delat med och ny parentes. 4,001 i kvadrat där. Plus 1 slut parentes. Och nu inser jag när jag subtraherar den här så ska jag sedan dividera alltihop med det här. Så jag behöver gå tillbaks till början här och sätta en ytterligare parentes här utanför. Så vi tar och stegar oss då genom alltihop det här. Sådär, vi har plus 1 där. Sen är det minus, ny parentes och så sen det här då. 200 gånger 3,999 slutparentes delat med parentes 3,999 i kvadrat plus 1 Slut kvadrat och sen en kvadrat som stänger täljaren. Den där som jag la till sen. Och så delat med 0,002. Och så trycker jag X här och så sen håller jag tummarna för att det ska bli rätt här. Och då får jag det till 10,38. Så den här då lika med, det var ju lite grann ett önsketänkande att det här skulle bli bra här. Utan ungefär här då, minus 10,4 skriver jag här. Så, svar. Klockan 10.00 minskar eftersom det är ett minustecken. Temperaturen. Hastigheten 10,4 grader Celsius per timme. Sådär. Sen kan vi ju se om jag här har fått det här rätt eller inte. Om jag inte har ett facit så kan vi slå det här numeriskt också på räknaren. Jag trycker options och så väljer jag kalk här och så väljer jag ddx. Här kommer jag inte att få exakt samma svar men jag ser om jag kommer i rätt område. Jag skriver 200x här. Delat med parentes x i kvadrat plus 1. Slut parentes där Och så sätter jag här. Sätter jag värdet 4. Och så ser jag här 3,380622. Det är ju i princip identiskt med de här två. Alltså det här som jag gjorde med centrala differenskvoten. Det blev rätt.